Tóki var brått livur vid kända flock och färmtur i familjer kyrkje. Så han tog avgjørn om affärer till sjös. Pappa, jag vill släppa till chips. Jag släpper sådana kvällar och så där. Och cykla. Pappen är ringt till skiparen. Elitäraren, vanliga nämnder Terren. Hallå Terren, det är pappa Tóka. Minns du med? Nej. Jag ätlar att jag skulle ta sån som är chips. Han lär han upp ordentligt. Nej. Han hittar inte. Jag gammal drongrun. Han är 13 år. Jag ska bara komma vid om. Så kom minstringarlötan. Tóki! Ja. Kör han av platten om han är kölefristaren? Okej. Det som Tóki inte visste var att Egil var pedofilspöse och heje öppna sig ett gott heja Tóka. Han är gott vilja guffa med ett slicka och som Nuggakransurin Tóki. Just som han skulle vänta sig så följde han en stor kassa bröstet på pannagärden. Och där sista han sa Arna fattlut i avvid var tänderna för att dansande efter duschen. Egil leie sig hem sina bjadnalappar och Tóki och skrikte han att han naser och tvattade han upp av köttkroken in i kölefristaren. Ikke kunde siast annan att Tóki var komna som livstur. Nu han hörde att Egil var färden att leita sig utsena fram han skulle kuppa beinen i undan mannen hon. Så han inte slapp till rymmingar, kvörst så eller så. Nu var igen, atlar du där vid nästa tur? Nu släpper jag äntligen så dejliga valtiler och beinen är väg. Nuggakransurin ser något som läcker ut. Nu Egil leie sitter och hugga sig och en gåan tøyma bräster horen upp och öll mannen inte ständer här. Vad helvete gäst du? För det är en klockeklar avtal att jag skulle vilja inte. Det skulle nog få tyckare, men Nuggakransurin är min. Det är ärligt visst jag vara dronken hemrider och stöd vid stor hus. Och där stod jag brästag förra löden. Egil gjorde så belsen av snimmerito att han stoppade läckvarna upp i reivarhålet och pressade i hödjen och i fräsut jag kvar. Men av oart kom han att kittla under en nerv så reivarhål i honom och klamsade om grånen och kvett i hödjen av. Och det som resten av mannen inte visste jag, det var till att Tóki hade speed aids. Det var något som drev helt förbannat kött, men han var immuner för det själver. Så alla dog av aids. Hetta var sövan om Tóka. Tóki ligger ändan där ut i Flemish kapar han hänger och köttkroken ombord av fypene och reker för det valvind.